Då till en liten längre solglimt den 25 februari. Det är nästan på sig jag skulle säga fel. Så det är en ganska stor dag det här, för det ska bli premiärdopp framöver. Har du då tillstött fler potentiella badare? Nu är det ljuvligt. Jag skulle tro att det är en 25-26 grader. Men vattnet är väl kanske en 18-19-20 grader bara. Lisbeth leder truppen. Och Harry, han är lite mer avvaktande. Men han går med stabila steg. Ja, det ser lite kallt ut, men det där ska nog fixa sig. Ja, de doppar sig en efter en. Titta, där doppar Anita sig. Nu är det bara Britt som är kvar här, tror jag. Ja, då var premiärdoppet avklarat för Bosse och Britt. Hör ni vad vågorna kluckar. Kommer en liten snabb intervju hur du upplevde själva badet och temperaturen i vattnet. Men först var det lite kallt. Och sen var det nog kanske 18 grader, tror jag säkert att det var. Kallare var det inte. Men på vägen in så var det nog 19-20, tror jag. Vad har Lisbeth för kommentar? Hon är lite chockad fortfarande. Har du badat så här tidigt någon gång? Jag har aldrig badat så här tidigt, men jag har badat kallare vatten. Det har du gjort, men aldrig 25 februari. Nej, det är min ändå så. Ja, då är det slut från dagens solglimt. Hej och tack och farväl.